Det var länge sedan, men det var roligt. Så här är vi tillbaka igen med en ny serie av Subnautica. Havet är ju stort och vackert, men det kan också vara mystiskt och läskigt. Så därför kommer jag börja med en ny serie som handlar om Subnauticas nya värld. Och i den här serien så kommer vi hoppa in i en helt ny värld och försöka klara spelet. Okej, nu kör vi. Nu är vi inne. Nu kör vi. Ja, som vanligt är Auroran sprängdes. Nice. Det är inte nice, vad är det för något du säger? Okej, hittills så går det inte så bra. Vi har precis kommit in. Så här då. Ja, nu börjar vi. Okej. Okej, så vi tar upp den här. Oh shit. Fan vad mycket det brinner. Okej. Ah, min nacke. Okej. Startar upp nu i nödläge. Allt in the red. Okej, vi överlevde i alla fall. Nice. Okej, vi byter den där. Eller nej. Jo. Byter inte gul. Okej, då ska vi se. Så vi börjar med en brandsläckare. Inte så nice, det är allt vi har. Vi har ett litet lager här på sidan. Ska vi kolla. Just det. Och jag kör på avlöna för jag är lite noobig. Om jag ska behöva dricka och äta. Det kommer gå helvete. Det kommer gå jättedåligt. Så jag börjar med överlevnad. Men jag kan köra någon gång med andra grejer. Okej. Alltså det är inte så läskigt längre. Det är inte så läskigt egentligen. Vad har vi här? Okej. Ska vi se. Vi lootar lite först. Tar lite nya saker. Snälla, ingen sprängfisk. Ingen sprängfisk. Ingen sprängfisk. Nej, okej. Okej. Nice. Springfisk. Åh, vad mycket loot. Nej, syre. Nej. Jag är dum i huvudet. Nej. Upp. Nej. Jag dör på första försöket. Varför är jag så jävla dålig? Ja, vi dog och förlorade alla våra egendomar. Det där började ju skitbra. Jag hatar mitt liv. Alltså det är ju bara ett hav. Ett stort hav. Ja, det började ju inte så bra. Men, nej! Sprängfisk! Ut! Ah. Fan. Okej. Vi kan ta ens... sandgrav eller vad det är. Åh nej, det är en till. Åh nej, ut. Nej, sprängdes den inte. Okej. Okej, ska vi kolla i en grotta här om det finns någon nice. Lite bling. Okej, vad är det? Vi har koppar. Okej. Vad har vi här då? Kanske en till. Nej, vi har titanium. Förlåt, lite tics. Koppar, yes. Det är bra. Vad fan är det där för något? Okej. Åh nej, oxiden. Dö inte nu. Men hur tog jag skada? Var det en sprängfisk? Jag hänger inte med. Jag hörde säkert en sprängfisk. Men alltså, jag.
lite dum i vett. Okej, vad kan vi göra? Vi kan göra glas, vi kan göra storage, det vi gör. Men vi måste börja med de första sakerna. Reparationsverktyg, kniv och en scanner och en lampa. Måste vi göra. Så vi måste gå till den nya början, men där borta, då finns det såna här gula saker som man kan ta. Jag vet inte vad det heter, men man kan ta dem från typ de här kelpen som hänger här. Det är den gröna bajonen. Då ska vi se. Jag tar lite material här. Där har vi dem. Precis där. Där. De tar vi. Vi tar många. Det som jag vill då är att de tar jättemycket utrymme för att... så det är jättestörigt. Kan vi crafta lite... Ja, där! Reparationsverktyg. Och så fixar vi det här stället lite så att det ser lite snyggare ut. Ska vi se. 75%, 80, 85, 90 och 100. Ja! Let's go! Vi fixar också radion. Så vi kan höra om det kommer någon nödsamtal. Så tar vi healingen om vi behöver... Om 9999 timmar. Ja! Det är inte alls jättelänge. Spiran. Nej, förlåt. Vi tar lite mer trasiga delar så kan vi få massa... Nej, förrådfull, okej. Okay. Vi får kasta ut äggen. De behöver vi inte. Så kan vi ta upp den där. Nice. Då ska vi se. När vi kommer upp här. Vad är det för något vi ska behöver crafta mer? Kniv. Scanner. Vi kan göra en kniv. Vad kan vi göra mer? Vi gör först en sån här tank först. Så att vi har frodfullt. Ja. Ah, okej, jag måste släppa av lite. Sådär ja, 75. Det är väl snackar vi. Okej, vi kollar runt lite. Så. Får massa titanium. Vad ska vi göra mer? Batteri. Vi kan inte göra batteri. Vi går ut och kollar lite till. Lite mer. Luta lite först. För det är det viktigaste. Så tar vi såna här. Syresvampar. Ska vi se. Då kan vi göra... scanner. Nej, vi måste ha batteri. Vi har kniven sen, jag vill bara göra först scannern. För jag är lite trög i vet. Jajamän. Och sen gör vi en kniv. Det blir bra. Ja. Okej, ska vi se. Okej, så vi har en ny tank. Har vi ens maten? Vi kan väl typ kasta ut den sen. Det är ju bara slöseri med inventory. Vi lägger in här. Som vi inte behöver. Det behöver vi inte nu. Så. Nice. Shit, det var bland natt. Åh, vad läskigt. Okej. Ficklampa, då behöver vi ett batteri. Vi kan inte göra ett batteri. Nej, okej. Alltså det är bara mörker. Okej. Det är inte så kul. Fan, det är bara bli läskigt. Jag gillar inte det här längre. Varför vill du spola på det här? Det är bara att jag åkte bara runt och skannade saker hela natten. För att jag inte vågade åka någonstans. Alltså det är tråkigaste man kan se på. Så det är därför jag spolar fram lite. För det var supertråkigt. Jag vill inte göra något på natten. För man såg inte så mycket då. Även om jag hade en ficklampa korkat nog. Så vi hoppar över det. Ja. Gillar promenaderna. Vad har vi här? Jag kan inte läsa där.
En av två, okej. Vi letar också efter den här... där har vi en till. Den där... Baby Sea Muffin, eller vad... Den där... Jag kommer inte ihåg vad den heter. Som gör att du åker snabbare. Och du har en ficklampa inbyggt också. Och sen en scanner. Den, det är vårt mål den här videon, att vi ska fixa den. Glide, Sea Glider. Ja, yeah, Sea Glider heter den. Ah, nej. Ah. Nej, en till! Okej, okay, vi har fått en radiosignal i alla fall. Nice. Och sen hittar jag den här jäkligt stora konstiga grottan med asmycket material som jag hittade sen. Och jag behövde ta upp oxygen, det där fick jag inte. Men alltså grottan var så stor och så mycket nice saker, så ni får kolla in där. Oh! Fan vad mycket saker det är. Okej, okay, vad får vi här? Koppar, nice, det vi vill ha. Vi vill ha det glas fick göra sen. Alltså jävlar vad mycket saker. Den här grottan var bra. Koppar. Ska vi se. Vad mer här? Okej, det var det. Men det var mycket, det är bra, det är bra. Nej! Fan. Men springfisken alltså. Nu, det som ni har väntat på. Lagringsutrymme. Ja, men det är bra, det är bra alltså. Det är bra. Det är mycket lagringsutrymme kan vi fixa nu. Så ska vi se, var ska vi lägga? Vi lägger dem här, det är bra. Två stycken. Vi börjar med två, men vi ska ha flera. Vi ska ha flera. Det kommer vara jättemycket. Behöver lägga in. Så två stycken där. Nej. Jag råkade upp den. Det var mitt fel. Förlåt, jag är så lätt här idag. Lägger vi in allt glas där och allt koppar där. Och lite andra saker. Så där ja. Det här kan vi kasta ut. För vi behöver inte ens det. Vi kan inte ens äta. Då ska vi se vad... Vilka är fenor? Eller vänta, vi har redan gjort fenor tror jag. Så vi behöver, för att kunna få, vi behöver mer. Vi behöver titan. Sen behöver vi, det var behövde vi för något. Vi gör en till. Först gör vi en till. En till. Så ska vi se. Men sluta! Dumma halsrapar. Så. Bubbeljud, ursäkta. Lägger in allt. Silikongummi och sen silver eller vad sjutton det var. Och så råkar jag. Jag orkar inte. Varför är jag så lättare? Jag fattar inte. Ursäkta för kameran med ljuset. Ska vi se. Men käften. Vi lägger in. Nej, vi sparar den. Kastar ut fisken, men den behöver vi inte ens. Då ska vi se. Vi ska kolla in vad vi behöver för den där. Glas. Och sen, okej, vi kan göra glas. En till. Ja, men. Yeah, vi kan göra den. Det är typ 100 eller vad det är.
Ja! Ja! Let's go! Let's freaking go! 135! Okej! Okay. Det är bra. Det är bra. Jälar. 135, alltså det. Nailed it. Så tar vi lite random saker, små och det är såklart. Åh oh shit, en sån här sak. Du kommer inte nära mig. Nej, precis. Bort med dig. Okej, nu är vi nu otroligt nära. Där är en till sand shark. Snälla, attackera inte mig. Snälla. Ursäkta. Koppar. Lite kvarts. Ja, det var ingen sand shark. Jag är dum i vet. Sådär. Vi går hitåt. Kolla lite. Där är en sån där stor grej. No! Fy fan! Jag får lite rysningar. Alltså fy fan vad stora de är. Fy fan! Nej, det hjälper inte. Kan vi gå hitåt så kan vi hitta lite mer saker, för det blir djupare, då kan vi hitta mer. Nej, okej, det går inte. Strålning upptäckt, nu kommer vi dö. Kan man gå hitåt då? Nej, men hitåt kan man gå. Tallskroten, nej det kan man inte. Okej, då går vi tillbaka. Jag tror att jag hörde en reaper life förut. Fy fan. Fy fan. Alltså, åh. Nej, jag är oväldigt nära. Nej, jag är inte så rädd för Reaper Life. Jag var jätterädd för den ut när jag var typ 12 eller något. Jag körde Subnautica på min YouTube-kanal. Åh, kaffe! Kaffe, det är bara dricka mycket. Det är gott. Nu måste jag säga, vi är en kaffemaskin. Mwah. Då ska vi se, har vi något mer här? Vi har ingen mer. Nej, det är en sprängfisk, snälla. Nej, okej, bra, den åkte inte ut. Alltså, det börjar bli mörkt. Vi får börja använda lampan. Och sen stod jag hela natten och bara craftade och kollade runt lite. Tills det blev dag 2. Eller 3. Okej, då ska vi se. Ursäkta om det ljudet i bakgrunden, det är min mamma som fixar. Och vi har Seagliden! Woo! Yes! Mm. Let's go! Let's freaking go! Jag har ett extra batteri också, men vi ska inte lägga över den. Herregud. Okej, vi har en havsglidare på svenska. Seaglider. Och det börjar bli morgon! God morgon allihopa! Jajamän, let's go. Goal fishing is complete. Yes. Okej, vi går in här och kollar lite efter lite mer loot här. Det finns något bra att ta här. Hoppningsvis blir vi inte attackerade av någon stalker. Oh, nej, snälla. Jag ska kolla vad som finns. Den här. Döda mig inte, snälla. Vad är det där? Snälla, ta mig inte. Nej, okej. Okay. Förlåt om jag skakar lite. Mina ben skakar. Åh, herregud. Här har vi en till. Vegetationsgrismojs vi hade i den. Okej. Okay. Trash can. Och radio. Fragment. Radio 4. Det kan vara bra. Det kan vara riktigt bra. Att veta vart det finns bra grottor och sånt.
Den här, vad är det för något? I funktion, men den kastar vi ut, för den behöver vi inte vara ens. Ut med den. Så. Okej, så vi har en ny stresssignal eller akutsignal från radion. Får se, lyssnar vi. Okej, jag spelar upp. Okej. Ja, okej. Så den här ska byta färg så att man kan se den lite bättre. Så att den har en liten annan färgton från de andra. Vi har två signaler. LifePod 17 och LifePod 3. Vilken ska vi dock gå för? Ingen aning. Okej, då ska vi se, vad har vi här? Kompassdata, lite mer information. Inte så mycket, men vi tar det. Ska vi se, var ska vi gå någonstans? Vi går hemåt. Det var allt i livepodden. Det var inte så mycket, lite besviken, men vad kan man göra liksom? Det jag märkte är att vi måste verkligen lämna av oss titanium. För det har vi jävligt mycket. Okej, vi kan inte lämna av allt där, men vi får lämna lite. Ja, det här blir bra. Tyvärr, nu måste jag avsluta videon här nu. Men tack för att ni har kollat på del 1 av min nya Subnautica-värld. Om ni visste mer, så sagt att lämna en tumme upp på den här videon. Tre likes för del 2. Så hörs vi i nästa avsnitt av Subnautica eller något annat spel. Så hör vi, hejdå.